Låt oss be. Fader, vi tackar dig för Jesus som har gett allt för oss. Och vi ber att vi skulle gensvara idag med allt om vi är och har och längtar att få bli. Vi tackar dig för ditt ord. Och vi ber nu för din hjälp att predika, att lyssna på ditt ord, att ta emot ditt ord, att gensvara rätt för din ära. I Jesu namn. Amen. Sänd ditt bröd över vattnet, för med tiden får du det tillbaka. Dela vad du har i 7 delar, ja 8. För du vet inte vilken olycka som kan drabba landet. När molnen blir fulla tömmer de sitt regn över jorden. Och faller ett träd mot söder eller norr, så ligger det på platsen där det föll. Den som spejar efter vind får aldrig så. Den som ser efter moln får inget skörda. Liksom du inte vet vart vinden far eller hur benen bildas i moderlivet, så förstår du inte heller Guds verk, hur han gör allt sammans. Så din säd om morgonen och låt inte din hand vila om kvällen, för du vet inte vad som lyckas bäst, det ena eller det andra, eller om båda är lika bra. Amen. Vad är poängen? Vad är poängen att leva för Gud? Att känna honom? Det känns så svårt. Och ibland verkar det nästan helt meningslöst. Med så många besvikelser och så lite frukt. Så vad är poängen att fortsätta? I 1921 flyttade David och Svea flod från Sverige till den belgiska Kongo som missionärer. Sen tillsammans med ett annat par som heter Eriksson flyttade de utifrån missionsstationen till en isolerad by. Men eftersom chefen inte skulle tillåta dem att bo i byn byggde de hyddor utanför. Livet blev svårare och de smittades med malaria flera gånger. Den enda personen som de hade kontakt med var en pojke som fick sälja ägg till dem. Men Svea bestämde att om det var bara denna pojke skulle hon fortfarande berätta för honom evangeliet. Och det gjorde hon. Och pojken blev kristen. Men snart blev det svårt för Eriksson, så de flyttade tillbaka till missionsstationen. Senare blev Svea med barn. Och hon födde ett liten flicka som heter Aina. Men 17 dagar efter det, tragiskt nog, dog Svea. Det var för mycket för David. Han grävde en grav med sina händer och begravde sin fru. Och sen återvände han till missionsstationen. Där övergav han sin lilla flicka till Erikssons. Och sen reste David tillbaka till Sverige. Han hade övergivit både sin dotter och sin Gud. 8 månader senare dog Erikssons också. Så, vad är poängen? Kanske för dig är det inte lika svårt som detta. Men ibland verkar det som ju mer du känner, desto mer lider du.
och ändå ser du så lite frukt. Det kan verka meningslöst. Men utmaningen i Predikaren kapitel 11, vers 1-6 är: fortsätt med arbetet. Fortsätt med arbetet. Vers 1. Sänd ditt bröd över vattnet. Dela vad du har i 7 delar, ja 8. Och vers 6. Så din säd om morgonen och låt inte din hand vila om kvällen. Det handlar om att så, eller hur? Och egentligen att så under de svåraste och mest meningslösa omständigheterna. Sänd ditt bröd över vattnet. Verbet att sända betyder att sprida ut, att sända ut, att så. Men alla bönder vet att man kan inte så på vattnet. Det är helt meningslöst, det är omöjligt för frön att odlas i vatten. De bara ruttnar. Men det är precis vad predikanten menar. Att man måste fortsätta med arbetet i svåra omständigheter som verkar meningslösa. Man måste fortsätta i svåra omständigheter som verkar meningslösa. Men på vilket sätt kan jag så? Jag har inte ens en trädgård. Så vad är arbetet som jag måste fortsätta med? Som vi måste fortsätta med i svåra omständigheter som verkar meningslösa? Självklart i Predikaren är det precis hur livet under solen ser ut. Svårt. Och det som verkar nästan helt meningslöst. Men ändå det är precis i denna meningslöshet under solen att vi befallas att frukta Gud. Han som är över solen och regerar över oss, och faktiskt han som regerar över allt. Predikantens avslutande befallning i kapitel 12 är: frukta Gud och håll hans bud. I mitten av svåra omständigheter som verkar nästan meningslösa. Detta är vårt arbete. Vårt uppdrag. Att fortsätta leva för Gud. Att böja oss inför Gud. Att troget lyda och känna honom. Och när vi zoomar ut i det gamla testamentet till psalm 126 som vi har läst tidigare, egentligen beskrivs detta arbete som att så. Att så, de som sår med tårar, gråtande går de och bär sitt utsädda, sitt frö. Frön var så dyrbara. Det var det som man behövde för att överleva. Man kunde nästan säga att frön var liv. Men om man inte sår det i jorden, då skulle man aldrig skörda eller jublande komma hem och bära sina kärvar. Så att så med tårar är att arbeta trots en stor personlig kostnad i svåra omständigheter när det verkar nästan helt meningslöst, till exempel i exil. Att ändå fortsätta
leva för Gud, som hans frälst folk, böja oss inför honom, troget lyda och känna honom. Det är att så med ditt liv. Och sen en dag att skörda skattet. Att jublande komma hem med stor glädje i Gud och sin frälsning som Guds folk på Guds plats för att njuta av Guds välsignelse. Och Jesus använder samma bild att så och att skörda i det nya testamentet i Johannes kapitel 12. Jesus sa om vetekornet inte faller i jorden och dör, förblir det ett ensamt korn. Men om det dör, bär det rik frukt. Först och främst handlar detta om Jesus. Han som led den största personliga kostnaden med de största svårigheterna. Han var fröet som faller i jorden och dör. Han sådde sitt liv när han ödmjukt böjde sig inför sin faders vilja i den fullkomliga lydnaden, när han dog i vårt ställe så att vi skulle bli frälsta, skördat, när vi omvänder oss från synd och tror på honom och jublande bär hem frukter för honom. Och för dem som vill följa efter honom, det fröet är ditt liv. Allt som du är, allt som du har. Men om du inte faller i jorden och dör, om du inte sår med ditt liv att ödmjukt böja dig inför Gud och följa Jesus med allt som du har och allt som du är i svåra omständigheter, de som ibland verkar meningslösa, då kommer det ingen skörd, ingen skatt, ingen glädje, ingen evigt liv. Så, sänd ditt bröd över vattnet. Fortsätt med arbetet, så med ditt liv, och särskilt i svåra omständigheter som verkar meningslösa. Och så med ditt liv, trots vad du inte vet. Så med ditt liv, trots vad du inte vet. Vers 2. Dela vad du har i 7 delar, ja 8, för du vet inte vilken olycka som kan drabba landet. Så med ditt liv för Gud, och gör det nu, eftersom du vet inte allt som ska hända. Och även om du visste, det finns ingenting som du kan göra att ändra det. Predikanten säger, när molnen blir fulla, tömmer de sitt regn över jorden. Och faller ett träd mot söder eller norr, så ligger det på platsen där det föll. Den som spejar efter vind får aldrig så. Den som ser efter moln får inget skörda. När du är rädd om vad ska hända, eller kanske du väntar till utsikten är lite ljusare, då kommer du aldrig att så. Och om du inte sår enligt Predikaren, då kommer du aldrig att skörda. Men istället att vänta på att så tills en ljusare dag, predikanten säger i vers 2, dela vad du har i 7 delar, ja 8. Så på ett generöst sätt nu. Så med ditt liv nu. Precis där du är.
låt det stå Jesus, allt till Jesus. Allt jag är och har och längtar att få bli. Och två viktiga aspekter med att så med ditt liv som det nya testamentet belyser är att så med våra pengar när vi ger. Och att så med våra ord när vi pratar. Paulus säger i andra Korintierbrevet kapitel 9 att vi borde rikliga så, rikliga ge. Inte att vänta tills vi har en perfekt ekonomi och vi är försäkrade mot allt som kan hända, mot varje potentiell katastrof. När skulle det sås då? Vi vet inte allt som ska hända. Utan nu, idag, har vi viktiga möjligheter att så. Att ge i evighetens sammanhang. Och Markus 4 handlar om att så med våra ord. Att så Guds ord. Och bonden i den liknelsen sår Guds ord på ett generöst sätt. Var som helst. Här och där och överallt. Ibland väntar vi för en bättre tid. En bättre möjlighet. Om jag bara var i en annan skola. En annan klass på ett annat jobb. Med andra vänner, de som kanske skulle vara mer intresserade. Om jag bara visste lite mer om Bibeln. Kanske lite mer om naturvetenskap. Lite mer om filosofi. Om jag var mer social. Om jag hade mer fritid. Då skulle jag dela evangeliet. Med det största behovet av de som vi känner nu är att höra om Jesus. Och att se skillnaden i våra liv. När vi tar tid att lära känna dem bättre. Men om vi inte sår, då kommer vi aldrig att skörda. Och en annan sak att vi vet inte är allt som Gud gör. Vi vet inte allt som Gud gör. Vers 5. Liksom du inte vet vart vinden far eller hur benen bildas i moderlivet, så förstår du inte heller Guds verk. Hur han gör allt sammans. Du vet inte allt som Gud gör. Vi vet inte precis. Vi förstår inte allt som Gud gör. Och självklart vet vi inte vem som Gud kommer att frälsa. Du vet inte, predikaren säger, du vet inte vad som lyckas bäst. Men trots det uppmuntrar predikanten i vers 6. Så din säd om morgonen. Och låt inte din hand vila om kvällen. För du vet inte vad som lyckas bäst. Som bonden i Markus 4. Vet du inte om en människa som du delar evangeliet med och ber för. Du vet inte om han är en hård väg. Eller stenig mark. Eller dåliga tistlar. Eller god jord. Vi vet inte. Men ändå måste vi så. Trots vad vi inte vet. Men också, du måste fortsätta med arbetet motiverad av vad du vet. Motiverad av vad du vet. Du vet att Gud verkar. Du vet att Gud verkar. Du vet inte precis.
Du förstår inte Guds verk eller vem han verkar i. Du vet inte vad som lyckas bäst. Men ändå vet vi att han verkar. Han verkar för att bygga sin kyrka. När han lägger till själar till Kristi kropp. Och han verkar att bygga sin kyrka när han odlar och formar oss i sin avbild. Genom sitt ord. Och kraften av den heliga ande. Och Gud är nöjd med att använda oss. Att använda oss. Både i evangelisation och lärjungaskap. Han verkar i oss, ja. Men också han verkar genom oss. När vi sår med våra liv. Så, fortsätt med arbetet. Eftersom du vet att Gud verkar. Men också, du vet att allt Guds verk ska bli fullbordat. Allt Guds verk ska bli fullbordat. Det ska bli en skörd. En stor skörd. Tyckte någon att det var lite konstigt när predikanten sa i vers 1: Sänd ditt bröd över vattnet. Så med ditt bröd. Är det inte frön som man sår med? Men inte bröd. Ja visst, men när fröet odlas och skördas, det är brödet som är det fullbordade verket. Så att så med ditt bröd är att vara säker att det kommer att vara en skörd. Brödet kommer att bakas. Verket ska bli fullbordat. Och därför säger predikanten med säkerhet: Sänd ditt bröd över vattnet, för med tiden får du det tillbaka. Guds verk ska bli fullbordat i dig, genom dig, i kyrkan, över hela världen. Gud ska bygga sin kyrka. Verket som han har börjat ska bli fullbordat. Och hur kan vi vara absolut säkert om det? Bara eftersom vi redan har förstlingsfrukterna till skörden. Och vad är förstlingsfrukterna till skörden? Jesus. Han har uppstått. Fröet som faller i jorden är inte längre i graven. Jesus har redan jublande kommit hem. Och resten av skörden ska följa. Det är helt säkert. Då kan Paulus säga i första Korinthierbrevet kapitel 15, vers 58, efter sanningen av uppståndelsen bekräftas, då säger han: stå därför fasta och orubbliga, mina älskade bröder, och arbeta alltid hängivet för Herren. Ni vet ju att er möda i Herren är inte förgäves. Ja, det är svårt. Men det är inte meningslöst. Så fortsätt med arbetet. Och varför? Vad är poängen? Eftersom Gud verkar och allt Guds verk ska bli fullbordat. Så vad hände med lilla Aina flod?
ett amerikanskt par tog henne tillbaka till USA när hon var 3 år gammal. De ändrade hennes namn till Agnes eller Aggie. Och där växte hon upp. Så småningom gick hon till bibelskola och gifte sig med en ung predikant. Sen en dag läste hon en svensk missionstidning. Och där stod berättelsen om Svea flod. Tragedin, men också triumfen. Hon läste om en liten pojke som hade blivit kristen. Hur han växte upp. Hur han bad om tillstånd från chefen för att bygga en skola i bön. Och en efter en av de eleverna blev kristna också. De berättade evangeliet för sina föräldrar. Och de blev kristna. Och även chefen blev kristen. 1963 fanns det 600 kristna i denna by. Flera år senare var Agnes på en missionskonferens i London. Och en kyrkoledare från den belgiska Kongo var talaren. Han representerade runt 100 000 kristna. Efter mötet gick Aggie fram och frågade honom om han hade känt hennes mamma, Svea flod. Han svarade: jag är pojken. Jag är pojken. Pojken som Svea delade evangeliet med. Men det var bara en. Bara honom. Men Gud verkar. De som sår med tårar ska skörda med jubel. Gråtande går de och bär sitt utsäde. Jublande kommer de och bär sina kärvar. Om vetekornet inte faller i jorden och dör, förblir det ett ensamt korn. Men om det dör, bär det rik frukt. Så sänd ditt bröd över vattnet. För med tiden får du det tillbaka. Är det svårt för dig? Kanske det känns meningslöst. Kanske nästan hopplöst. Kanske du vill ge upp. Håll fast. Fortsätt med arbetet. Så med ditt liv. Så med dina pengar, din tid, dina böner, dina energi, dina gåvor som Gud har gett dig för att så för honom. Och så med Guds ord. Generöst. Eftersom Gud verkar. Och allt Guds verk ska bli fullbordat. Amen. Låt oss be. Fader, vi tackar dig att Jesus sådde sitt liv när han dog på korset i vårt ställe.
Men vi prisar dig att han har uppstått och lever och regerar över oss och överallt. Hjälp oss att följa honom, att så med våra liv, allt som vi är, allt som vi har och längtar att få bli. För din ära. I Jesu namn. Amen.